Bakot Serang Ambisyosa ay pupunta po ngayon sa Elie Park or tinatawag nila na Moose sa English. Ito po ay matatagpuan dito lang po malapit sa Vista. Dito po sa Hedimora, Dalanaslan. So tara na po, let's go! Gunner. De har 4. Nej, många. Titta där. Kom hit. Nathalie, gå där Nathalie. Nu gör vi så här, vänta lite nu. Då tar vi en pinne. Så, och så gör vi så. Så gör man så här och sen håller vi här. Vi har det gröna på insidan. Sen kan man mata och klappa lite. Då är de här 1 år. Jaha, 1 år. Ja. Och de uppe där, de är 2 veckor. 2 veckor. Bebis. Och så håller vi. Och sen är vi lite, matar lite du också nu. Inte så nära Nathalie. Ja, det går jättebra där. Men du måste ha det gröna på insidan. Okej. In med händerna. Så de inte fastnar i nätet. Kan man ju klappa lite på kroken på den. Oj. Oj. En älg i skogen nu kan jag äta 20 kilo grönt på ett dygn. Ett år båda 3. Ja, precis. Jaha. Alla 4, den horn. De har små horn nu när de är 1 år. Ser du? Det här växer ut, det håller på att växa nu. Det kommer växa till augusti. Aha. En gång per år. Och sen de där inne, de är lite äldre så de har lite större horn. Men den håller också på, de blir så här stora sen. Är du hungrig? Antas ni för något? Men deras liv, hur gammal lever de? De kan bli upp till 20 år Jaha. ungefär. Oj då. Titta. Gör det Nathalie uppe. Stoppa in, du måste ha det gröna på insidan. Gröna Nathalie, den gröna. Du ser, nu sticker de ut huvudet, då kan de fastna. Så du måste gå ner. Du får så nära. Du ska inte bli rädd. Gå närmare. Stoppa in alltihop. Hålla i, han är på 1 år. Alltihop. Stoppa in alltihop. Håll i nu. Bara näsa. Ja, stoppa in alltihop. Nu hade hon med mat, då var det mer intressant där. Jag vill bara känna dem. Näsa. Kom Maj-Britt. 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 Maglay bakit? Ano mo itong race? Nu, du är inte hungriga längre. Är du inte hungrig? Får äta alla. Ge det. Vad vill du på?
det är mus. Mus. På engelska. Ja, det är mus. Kom här du Maj-Britt. Du har mat. Kom du kan äta här. Kom. Hon som kommer här nu, det är bra om hon äter lite. Hon har inte ätit någonting än idag. Aha. Kom morsan. Ja, kom. Ang lakas niya. Kom här Maj-Britt. Kom. Kom. Nej, inte du. Nej. Mus. Mus ear. Kom morsan. Mus ear. Ät nu. Här kan du mata Hanna. Mm. Kom. Maj-Britt. Är det ett år också Dan? Ja, hon är 9. Aha. Här, håll i den. Så ska jag hålla bort den här. Här. Är deras mamma då? Ja, det kan det vara. Så, ja, ta och ät i morsan. Det är bra om du äter lite. Så, Tog lite alltihop! mer. Du skulle hålla i. Ja, jättestark! Jättestark. Nu ska du gå ner och dricka vatten. Här. Jättestark. Titta, de Ja, mata bajsar. på De nu. bajsar. Titta, de bajsar. Titta, de bajsar. Vad gör ni där? Lite närmare Nathalie. Varsågod. Den äter. Mätt. Ja. Den dör. Ät du. Så. Sådär. Det finns med den Nathalie. Oj! Här. Oj, vad stark du är! Picture! Hålla in Nathalie, jättestark! Hålla i Mer. Men de bits inte sa han. Bara lov äter de. Hålla i! Hålla i! Chilla. Vadå? Mer. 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 Hämta mer Nathalie där borta. Nu är det för sent. Ät mer. Oj. Ito po yung ano, yung mousse sa English mousse. Sa Swedish elje. Är det där? Ja. Liten, jätteliten. Ja. Titta nu.
Bakit ba sila? May food pa nga dito. Punta na dyan. Nandun. Pagod. Pagod siguro. Ang liit, ang cute do, dalawa. Yan yun nalil. Anak yan. Men de biter inte, de bits inte. Det är bara lob de ska äta. Den blad. Äter inte. De är mätta nu. Mm. Ser ut som en häst nästan. Det är horn där också. De har horn. När de blir stor, de är bara 1 år gammal och det är 2 veckor den. Ay, busog na sila. Asan yung malaking sungay? Där borta. Ayaw nila pumunta dito. Titta, de blir trötta. Titta. Titta dyan. Uy, yung awayin niya. Ayaw niya magpalapit sa iba. Bakit nang away ka? Huwag ka mang away. Ha? Ha? Huwag ka mang away. Nej, jag är inte det. Jag vet att den bits inte. Men Huwag ka mang away. Ayaw niya na may ano, lalapit mahal. Dito ka lang sa akin. Ayaw niya. Palapitin ko sila para ma-meet ko. Dali na. Huwag lang ikaw. Selfish ka, ha? Selfish ikaw. Oy. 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 Ang ilong. Kain na, dali, kain. Kain na ikaw. Yan na, kain. Na, halika dito. Gusto siya lapit. Halika, oh, shake hands tayo, dali. Shake hands. Shake hands. Na. Halika dito, dali, halika. Oh, dali na. Uy. Halika. Ayaw mo? Tingnan ka. Halika. Ayaw siya, ayaw umaalis siya. Kasi gusto niya sa'yo. Halika dito. Gusto niya ano. Gusto niya. Uy, mag-ano siya ba? Yung mag-ganong-ganon. Oh, para siyang ano. Ano sa Ayun tao. dito. Mabait. Ang palang dito. Grabe ang pilik mo to. Ang haba. Kailangan i-curl. I-curl natin one time. Kasi di na ako naiintindihan. Lagi ito lang? Yan, oo. Ganito lang? Oo. Kahit wala sila ibang pagkain? Wala. Hi, baby! Come, come, baby! Come, baby! Come! Oh! Ito, pahawak ng ilong! Ay! Pahawak ng ilong. Oh, gusto niya talaga sa akin. Ay, oh, dali shake hands. Yung kamay niya gusto niya.
ta bilen. Natalie, kom nu. Hej då! Hej då! Hej då! Du klappar. Har du klappat? Vänta. Kom! Hej då! Den var i hela... Klappa då, jag kan ta video på det. Vänta, vänta, jag kommer. Kommer närmare. Klappa du, klappa. Titta! Klappa, klappa! Klappa! Nu blir inte arg. När din cykel Jo men det går bra. Gå nu. Hallå! Hej. Kom, Har de den bilden? kom. Kom. Maj-Britt. Det är dum inte Maj-Britt. Du vill inte att du ska vara med. Följer efter han mig. Vill inte ha dig. Yung entrance dito, yung adult is 170 crowns, tapos yung bata is 70 crowns. Från och bussar dagar i ända. Om det är förband eller om de bussat för länge ligger de helst i stugan en stund och tar ikapp sig. Nej, den här Maj-Britts tvillingar. Det är två små byska tjejer som kom den 11 maj. De leker för folkdagarna. Jag Okej. läser långa och för slut på mamma Maj-Britt. Ja? Vänta. Ferdinand kom till oss våren 2016. 2016. Han hittades i en by utanför Rättvik. Vi matade honom med flaska och sov med honom tills han kunde flytta ut. Till de stora älgarna. Han är väldigt social och älskar bananer. Ferdinand är pappa till årets kalvar. Ruth. Ruth, hon har gött. Okej? Ruth är 10 år gammal och är mamma till 2 stycken kalvar som kom den 8 maj. En flicka och en pojke. Ruth är en speciell Kö. kö. Hon är lite beskyddande över sina kalvar från barn på utsidan. Jaså? Sen då? Roger fyller 2 år och är son till Ruth och Ferdinand. Han är en riktig Gris. gris. Ja? När du matar honom måste du passa fingrarna. Oj då. Va? Ja. Får man bita fingrarna? Ja, kanske den här är lite elak. Gärna. Mm. Ruths tvillingar. Ruth hade twins. Är det här engelska nu? Maj 8. One girl and one boy. They are two... vänta. Det börjar bara på Det engelska. är på engelska. Mm. Kom dom. Du kan ropa på. Alltså, Fast vad de dricker ju här. Vad de dricker? Ano sabi ni Mama? vad ska vi gå åt? Där?
Tawagan mo na. Tapos tawag ka na nakataas mo. Kung kaya mo. Escabeta. Escabeta. Okay. Hindi nagkaya. Buti pa siya umaangat yung paa. Ako hindi ko na inaangat pa. Ibaman ka. Adi kaya kuha adi. Bihog sin taob, di story ingin tiyan mis kataob. Upa bara. Mis ka upa. Ingan tin. What? Magdungan mo, dungan. Niska. Nay. Dungan ba? Sabay. Niska hupa. Tisamans. Oh, and 2, 3. Ay, hindi jud. Parang baliw. Parang mga baliw. And 2. Ako kaya maghupa-hupa. Kaya hupa do. Opa do. Kayo naman. Bitri, Buddha Ay, tree. Diyos ko. Buddha tree. Buddha tree hupa. Maya kan inte det shukis. Ja shukis. Tagal. Ja shukis. Vem bryr sig? Det får komma. Ja. Kom då. Magtalon-talon ka daw. Ako na mag-camera sa'yo. Di na si Natalie nag-follow mo. Dali na, ikaw na doon. Tingnan. Ayusin nyo dalo. Natalihon pa. Ano, di ka na makatalon? Baliw. Kamartes pa dara kong 35. Sakto ba? Ay, 40. See? Ala ka dyan. Sakit man sa paa.
Mag-picture kami do sa mga kuha sa oil, mga burak. So oil ko. Ginigibong oil na mga Wait, look at that. oh, sa mga yellow. Ayan na, sige na. Ayan na, sige na, bye-bye. Yan, ingat ka mo. Si Maymay, i-membership mo. Di, usad sa okay lang ha. Usad Okay, sana usad. Ayan na, sige na. Bye-bye. Mama, Ja. Hoe ska jag få dig? jag kommer hoppa. Nej, inte här. Du blir trasig. Nej, du kommer bli skadad. Nej, det går inte. Du kommer skada. Så inte hoppa. Uy, mahal, mahulog ka ha. Maano ka, matulibang ka ha. Kasi mabigat ka, baka matuwad ka. Uy. Bata man yan. Mami Ashley, där Mami Ashley. Mami Ashley, kom. Så här då. Oj. Där. Mga putol. Mahal, di ka, paano ka napasok niya? Hindi ka makalabas.
Miss. Pwede makisakay. Miss. Pwede makisakay. Kom nu. Bango niya na naamoy ko. Naamoy ko ang bango niya. Mga gutom kaya kumain na ng McDo. Uwian na. Uwi.